Hej och välkomna till Lovis recenserar, och jag gör det för din skull. Jag har sett på Vilsen, som är en svensk seriemördarthriller som gick direkt till DVD och Blu-ray och hyra och streama online. Och i huvudrollen så har vi Göran Sjögren, Alexandra Zetterberg, Christian Kinell och Johanna Ida. Och regissören heter Rasmus Tirstistis, om jag nu uttalar rätt. Be om ursäkt om jag sa fel. En seriemördare går lös i Göteborg, och en präst väljer att hjälpa polisen att ta fatt i den här mördaren, för hon tror att det kan vara en religiös grupp som ligger bakom det här. Och då börjar de arbeta tillsammans då. Då börjar den här mystiska jakten på en seriemördare där folk visar sig inte vara de man tror att de är. Vi har polisen Göran, som spelas utav Göran, och han är smått deprimerad, han har förlorat väldigt mycket saker och är en liten så här nedåtspiral i sitt liv då, men han vill ändra sig, men han gör det inte. Sen har vi prästen, som är en kvinna som har ett förflutet med den här religiösa gruppen, och hon har sin egen agenda till varför hon vill få tag i stoppa mördaren och sådana saker då, och för hon tror att det är den här gruppen som ligger bakom morden. Sen har vi mördare då som går runt och mördar folk, och alltså brutala mord, där hans signatur är att han gör en symbol med en kniv då på ryggen på offrerna, ja, som man visar, det här är jag som gjort detta då. Sen så har vi Görans sons fröken, som är med i filmen, och lite annat folk som är med. Fotot är medioker, kan jag väl säga. Ibland är det bra, ibland är det helt okej, ibland bara... alltså det märks att det är en, som jag kallar, en påkostad B-film. Och som, den försöker vara mer än vad den är och mer än vad den klarar av. Den sätter tonen på direkten, det gör den bra. Den är mörk, den är brutal, den är rå och... ja, det är väl det man när den väl börjar, oj okej, okay, det är det här, ett sorts film vi väntar och ser, okej, okay, de sätter tonen på direkten då. Tempot är ganska segt, tyckte jag, till och från, och när det väl hände någonting som action och grejer, då var det, tyckte jag, var slarvigt utfört, det var klumpigt på något sätt, det var lite smålöjligt, tyckte jag ibland, och man drogs ur handlingen och så. Anledningen till det också är att karaktärerna tyckte jag var dåligt skrivna. Man kände ingenting för dem. Eller jag gjorde inte det i alla fall. De spenderade första akten för att etablera karaktärerna, visade vad det är som de gör och grejer, för att man ska känna någonting för dem. Men det gjorde jag inte i den här filmen. Så det var svårt att ta den seriöst. Och inte mer då att det gjorde inte saken bättre då att skådespelarna uppfattade som att de läste sina repliker och inte agerade dem. Och det var svårt att ta det seriöst, för det kändes inte äkta och filmen försöker vara mörk och seriös. Manuset var rörigt, det var överallt, det var flashbacks och grejer här och tillbaka och väldigt märklig klippning och väldigt märkliga scener som inte hade någon helst logik då. Och det var slarvigt utförande, det var slarvigt berättande, kan man väl säga. Och ibland så var ljudet var helt okej, men ibland var det väldigt svårt att höra vad de sa, speciellt i början. Jag hade inte text till min film, så jag fick spola tillbaka och lyssna igen, för det var svårt att höra vad de sa. Jag har haft mycket god kontakt med Rasmus, som är regissören, på både Twitter och Instagram, och jag har sett hur han har marknadsfört sin film med bilder från inspelningen och grejer, och när jag såg trailern så tänkte jag, det här verkar trevligt. Och jag tänkte, om den här filmen vi har sen när den kommer. Och så jag säger allt det här med kärlek och respekt för Rasmus, för det är inte enkelt att göra en film. Men hur som helst, det var mycket som jag inte, det fanns inte mycket jag tyckte om i filmen, för i form av manus, regi, skådespel och utförande. Manuset var rörigt och det var slarvigt skrivna karaktärer som man inte kände någonting för, och jag tyckte inte att de agerade bra. Filmen blir rörig och den ballar ut totalt i sista akten, och då blir det bara fånigt och löjligt, trots att den försöker vara mörk och seriös. Det enda som jag gillade, det var en scen som fanns med i trailern, som är en flygscen där de flyger så här över Göteborg.
och saker börjar byggnader börjar sprängas och grejer. Det var riktigt snyggt. Alltså det var riktigt jävla snyggt och det påminner mig om Christopher Nolans film The Dark Knight Rises när Gotham sprängs där i bitar och grejer eller bron och sånt. Och det var riktigt snyggt gjort. Men det hade inte någon direkt koppling till handlingarna i film, det som hände i filmen. Och för att inte spoila någonting då, men det var det enda som jag tyckte var bra. Som ni märker så kan jag tyvärr inte rekommendera filmen Vilsen. Jag ger den 1 av 5, men vill ni se den ändå så hyr den och stötta Rasmus och skådespelarna så att de ja, får lite belöning för det de har gjort då. Men det var ingen film för mig. Och med det så säger jag tills nästa gång. Hej då!